Hej. Välkommen på adventsandakt. Jag ringer i klockan. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jag tänder det första adventsljuset. Adventsljusen tänder vi ett efter ett. En brinnande bön för sanning och rätt. Det första skall lysa i mig djupt här inne. Bevara mitt hjärta och värma mitt sinne. Adventsljusen tänder vi ett efter ett. En brinnande bön för sanning och rätt. Jag sjunger det första adventsljusets vers. Tänd ljuset, ljus skall brinna för denna lilla jord, den blåare planeten där alla människor bor. Må alla dela hoppet att goda ting kan ske. Må jord och himmel mötas, ett ljus är tänd för evangeliet för första advent är ur Lukas evangeliets 19 kapitel. Jesus gick upp mot Jerusalem. När han var vid Olivberget, nära byn Betania, sa han till två av lärjungarna: gå in i byn. Där kommer ni att hitta en åsna som ingen ännu har ridit på. Ta med den hit. Om någon frågar varför ni tar den, så ska ni svara: Herren behöver den. Lärjungarna gick in i byn och hittade åsnan. Åsnans ägare frågade: varför tar ni åsnan? Lärjungarna sa: Herren behöver den. De tog åsnan till Jesus, la sina mantlar på den och hjälpte Jesus upp. När Jesus kom ridande la folk ut sina mantlar på vägen. Alla lärjungar var glada över det underverk de hade sett.
Nära staden började de sjunga. Välsignad är kungen som kommer i Herrens namn. Fred i himlen och ära åt den högsta. Några fariseer sa till Jesus: Mästare, säg åt dina lärjungar att sluta sjunga. Jesus sa: Om de blir tysta kommer stenarna att ropa. Vi sjunger Hosianna, Davids son. Hosianna, Davids son, välsignad vare han. Välsignad Davids son, som kommer i Herrens namn. Hosianna, Davids son, välsignad vare han. Välsignad Davids son, som kommer i Herrens namn. Hosianna, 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 Hosianna. Välsignad Davids son, som kommer i Herrens namn. Hosianna, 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 Hosianna. Välsignad Davids son, som kommer i Herrens namn. Hosianna, Davids son, välsignad vare han. Välsignad Davids son, som kommer i Herrens namn. Hosianna, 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 Hosianna. Välsignad Davids son, som kommer i Herrens namn. Vi ska be den bön som Jesus har lärt oss. Fader vår, som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Och så ber vi om Guds välsignelse. Herren, välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Det var vår andakt. Hej då!